Film strax, The Fast and the Furious, Tokyo Drift, tänkte jag vi skulle se. Kristoffer i Hova skrev häromdagen: innan ni visade kvällens film så sa du att man skulle sätta sig närmare och hålla om den som sitter bredvid. Då blev min älskling lite deppig eftersom hon är 30 mil bort. Ja, men jag sa ju också att om man var ensam så kunde jag hoppa in som substitut älskling. Ja, det var kanske det som knäckte henne helt. Hej pappa, har du sett stekta gröna tomater? Ja, men jag tycker bättre om röda och kokta. Programmet presenterades av Dormir. Nu är det chockpriser på Elgiganten. En dockningsstation med Bluetooth för 1245, halva priset. Gäller endast imorgon på Elgiganten. Nu har vi fyllt våra apotek med effektiva och pålitliga solskyddsprodukter. Välj två så får du 25% rabatt. Och vi ger 5 kronor till SOS Barnbyar när du köper en solkräm för barn. Välkommen in till apoteket. Jones! Yes? The eminent archaeologist. Part-time. Hard to believe, isn't it? How dare you! Indiana Jones. Alla filmer. Start lördag 1 juni på TV3. En tonåring med helt vanliga drömmar. Framtiden vill jag bli en Hollywoodfru. Får makt över familjens ekonomi. Det är min månad och det är jag som bestämmer. Därför kommer mina fickpengar ligga på 7000. Det behövs ju bara att någonting händer här inne så spricker alltihopa. Lampan för servicen lyser nu. Det är inte så att däcken kommer falla. Den kommer liksom inte explodera i luften. Nej, men det vet man ju aldrig med bilen. Ni tror att ni kan få precis vad som helst. Tonårsbossen, torsdag 20.00 på TV3. The Fast and the Furious 3, Tokyo Drift. Ja, ettan och tvåan kördes i fredags och fyran kommer imorgon. Så trean här ligger ju helt rätt.